Getingmidjan var ju den viktigaste lilla länken i hela det svenska järnvägsnätet. Det blev ett uppträde som var rätt plågsamt att bevittna. Utan att bli informerade så fick vi liksom pisk på ryggen. Det är ett väldigt komplext projekt och det får inte misslyckas. Det här är den fantastiska historien om den 2 kilometer långa getingmidjan genom centrala Stockholm.